Bodil Elg föddes i oktober 1937. Hon gick bland annat på sjuksköterskeutbildning i Jönköping och jobbade därefter som sjuksköterska på Eksjö lasarett. 26 år gammal var Bodil med om en trafikolycka som gjorde att hon blev rullstolsburen. Rehabiliteringen skedde i Lund. Där fick hon sedan jobb på sjukhusets laboratorium. Och det var i Lund som Bodil började intressera sig för handikappidrott Framförallt bågskytte. Genom idrotten träffade de skåningen Tommy Berntsson, som också var bågskytt, och de levde ett par. Bodil deltog i tre handikapp-OS samt ett otal världsmästerskap, europamästerskap, nordiska mästerskap och svenska mästerskap. I prissamlingen återfinns bland annat två OS-guld i Paralympics i både Toronto 1976 och Arnhem 1980. 1977 flyttade Bodil och Tommy till Packebo. Bodil engagerade sig i Haxhults kyrkliga syförening, där hon under många år var kassör. Hon var även kassör i bågskyttarna Vaggeryd samt utbildade barn och ungdomar i bågskytte.